Hej, det är Magdalena från Ämne på Jewelry. Och idag ska jag berätta lite om hur man tar hand om sina silversmycken. Och hur man sköter om dem på bästa sätt. Och silversmycken, större silversmycken och våra återvunnet silver, de är gjorda av solitt silver. Så att man behöver inte vara lika försiktig med dem som med silverpläterade smycken. Det är mycket ställen som har så här typ att våra smycken, du ska inte duscha med dem och du ska inte simma med dem och du ska typ ta alltid av dem när du sover och massa grejer. Men solida smycken i silver och guld är inte lika känsliga, så det går bra att ha dem när man duschar. Det går bra att ha dem. Ja, de slits ju olika mycket av olika saker, men liksom det är inte så att det är någon yta som slits bort, utan det är att de får kanske en liten mattare yta eller att det kommer en liten repa eller något. Det man tänker på är dock att kedjor kan vara kedjor efter liksom en svag punkt och varje länk kan slitas. Så man ska inte sova med smycken med kedjor, med halsband eller armband eller så här, för då slits de mycket fortare. Rengöra sina smycken. Det finns två olika saker som kan hända som man kan behöva rengöra. Det ena är liksom fett och smuts och hudavlagringar och hudkrämer och sådana saker. Och det tar man enklast bort genom att ha hett vatten. Och så med lite diskmedel i och så lägger man i smycket där i och så får det ligga i kanske en minut eller två minuter. Och sen tar man upp och så gnuggar man lite med en tandborste och så in med tandborste i små konstiga cracks. Typ i det här, liksom, försöka borsta bort lite. Med en tandborste så försvinner allt det jättelätt. Och det andra som händer är att silvret liksom oxiderar. Det reagerar med ämnen i luften, främst svavel. Precis som, alltså det blir typ en effekt som rost, fast inte så farligt, det måste säga, som rost på järn. När kopparet i silver är framförallt som reagerar med luften. Och då kan det bli lite gul yta eller lite grå yta, och det är allra längst när det har gått längst så blir det en svart yta. Och det putsar man bort med en liten putsduk. Jag har en putsduk i mitt smyckeskrin, vid mina smycken. Så jag kan bara dra över dem lite snabbt. Är det smycken med stora blanka ytor, då kan de behöva putsas lite oftare. Och sen vissa andra smycken, typ som den här wrapringen, den putsar jag typ aldrig. Den är fin ändå. Och tycker man inte det blir rent med en putsduk, eller det är mycket små in-grejer som man inte kan komma åt, då kan man putsa med bakpulver, hett vatten och aluminiumfolie. Du får googla det. Jag har en film också på hemsidan under skötselråd. Man klickar på om oss och sen så i drop-down så är det skötselråd. Det finns en liten film hur man putsar med bakpulver, för då går det in alla ytor. Och då när man putsar med bakpulver får man gå över med en putsduk efteråt för att få upp en blank yta. Den kan bli lite matt av putsa med bakpulver. Och är det smycken som du inte använder så mycket, nu pratar vi silver, hela denna filmen. Är det smycken du inte använder så mycket, då ska de förvaras lufttätt så att de inte har någon luft att reagera med. Till exempel i en ziplockpåse, det ser väldigt tråkigt ut, men det är det bästa för smycken att vara i ziplockpåsar. Då oxiderar de inte. Det finns även små, fast jag har inte dem uppe, men det finns också små anti-tarnish tabs som man kan ha. Jag kanske ska lägga upp sådana så man kan köpa sådana också om man vill långtidsförvara sina smycken. Men i sina vanliga smycken behövs inte det, men det här är liksom om det smycket kanske jag vill spara. Jag kanske blir sugen på det om några år eller lite senare. Då ska man förvara dem i ziplockpåse. Så jag brukar lägga i en ziplockpåse och så i en liten sin lilla ask eller så. Och jag får, alltså eftersom silver trivs i ziplockpåsar, så får jag typ får jag jättemycket ziplockpåsar från mina leverantörer när jag köper kedjor och silver och så. Så behöver du ziplockpåsar att förvara i, så säg bara till mig till meddelande rutan när du lägger en order, så skickar jag med sådana här små ziplockpåsar. För jag har mängder. Och det är ju bättre att de kommer till användning. Så det är för att sammanfatta.
var inte rädd för att använda silversmycken i duschen eller överallt, men sov inte med kedjor. Och fett och smuts, varmt vatten och dispinna tandborste för bort det. Eller putsduk när det är oxiderat eller bara för att bad. Så kommer dina smycken se jättefina ut i flera år. Hejdå!